Ja, det här känns som en match där det är väldigt viktiga poäng på spel. Ska AIK vara ett topplag, då är det en trepoängare som gäller. Ska Östersund bort från botten, ja då är det en trepoängare som gäller. Då får vi fram mot Goitom, vilken fin boll. Goitom kommer ur läget för ett ögonblick, Ylletupa. Lustig hoppar över Stefanelli och det där är en klack som är riktigt fint till Ylletupa. Och här på returen, 1-0 AIK efter ett mycket fint bortanfall. Tom Strannegård gratuleras för målet. Ja, det är som du säger, det är ett fint anfall hela vägen upp och man släpper smart. Den där klacken är ju läcker. Är det inte Ylletupa spelar ingen roll. Sen kommer ju ett perfekt sånt här måltjuvsmål av Strannegård som har tagit sig in från kanten. Helt rätt där och bara stöta in. Ja, han går på den bara lite sådär som han ska göra. Avslutet kommer mot bortre eller inspelet. Och då är det lätt att stöta in de där bollarna. Ja, bra igen nu från Bilal Hussein och Ofori. Och så kommer Lustig i en lång löpning, Ylletupa. Mot Lustig och här kommer Goitom och Goitom. Ja, han sätter bollen! Henok Goitom får in den där på något sätt. Efter ytterligare ett riktigt fint AIK-anfall. Och det är borta ledning 2-0. Han har gjort mål i Allsvenskan förr, men inte i år. Henok Goitom. Åh, vad fint det här är. Ja, där spelar man sig enkelt igenom linjerna här. Lustigs löpning drar med sig ett par spelare och sen kommer den perfekt tajmad både passning och löpning. Och som du säger, på något vis får han in den. Jag får in den genom att lägga den med fel ben egentligen i steget där. Tar han den med vänsterfoten istället. Lurar Keita lite grann som egentligen inte ska släppa in den där. Men smart avslut av Goitom verkligen. Och det var fint innan det här också från Ofori och Bilal Hussein, det som öppnar upp det hela så att säga. Och det var egentligen bara en liten enkel löpning från Ofori som ställde mittfältet i Östersund som känns lite naiva i det här idag. Det är väldigt god kontroll för AIK. Än så länge har ju Östersund inte fått något riktigt bett i det som ju relativt snart måste bli en forcering. Stefanelli. Ylletupa. Med bollen mot Goitom! Och vilken block det där blir! Det är ett lysande försvarsagerande. Ja, det gäller att springa hela vägen, Hörberg. Och det gör han. Ja, jättefint anfall också. Väldigt bra gjort av Ylletupa som ser Goitom fri på bortre. Bra inlägg. Han försöker nicka ner den där bollen kom ifrån. Som du säger, bra block av Hörberg. Goitom ville ha frispark, tittade vädjande mot Ladebäck, fick ingenting. Det här inspelet kan bli farligt och det är så nära en reducering från Kron. Jösses, offside vinkat i läget efter så att säga. Det hade inte blivit offside om den här bollen hade gått i mål. Offside i andra läge på Bellman som fortsätter. Men det där är ett riktigt vasst avslut ifrån Kron. Ja, det är riktigt bra. Touchar också lite så att räddar AIK i det läget. Ja, det är ju riktigt bra. Och så kommer AIK i en andra fas. Och här Goitom med den snurrfinten och Keita med närräddningen. Goitom, jag vet inte, var det början till en bicykleta i alla fall? Ja, vackert anfall, vackert gjort av Goitom. Så får Karlsson Grasch frisparken mot sig. Tycker att han inte alls gör något oschysst. Men det här AIK-spelet kan vi titta på först när Hussein inte når bollen. Stefan Silva hittar Goitom som gör det bra. Riktigt bra. Fin räddning också, Keita. Möjligt att man flyttar fram Frank Aaron en smula. Och så går Dossis in och tar
Aarons plats. Ja, de måste försöka någonting här. Oj då! Vilken jättetavla utav Janosevic som bjuder in Östersund i den här matchen. Det är en horribel tavla. Vad händer? Nämen Janosevic! Där får man säga. Jag säger att de måste försöka någonting, Östersund. Det behövs inte om Janosevic bjuder på det här målet. Jag vet inte vad han tänker egentligen. Lite för kraftig satsning, det får man inte heller göra. Den där bollen är inte dum. Och vad blir det av det? Blir det avslut så går så nära mål ifrån Karlsson Grasch. Det där var inga meter ifrån en kvittering. Ja, det är den tidiga bollen in bakom backlinjen igen. Den är perfekt slagen och det är faktiskt riktigt, som du säger, riktigt nära. Och han gör nu med flit också, försöker stöta den på ett tillslag.